Så där, då bör vi vara online och i sändning. Vi börjar naturligtvis med att hälsa välkomna. Hoppas ni är lika laddade som vi är. Vi kommer göra en lottning nu i livesändning inför helgens pickleballturnering. Det blir den första pickleballturneringen för Gumshallen, Korp och Nyköping och faktiskt den första i Sverige. Så det är jätteroligt. Vi lanserade sporten för ungefär 6 veckor sedan. Det var fantastiskt fin feedback från alla deltagare som var här. Och intresset har varit jättestort för turneringen. Den är faktiskt fullbokad, så det är ju superkul. Vi kommer att lotta grupperna. Jag tänkte berätta lite kort om hur lottningen kommer att gå till. Och sen så drar vi igång. Jag ska inte hålla er på sträckbänken alldeles för länge. Planen är att vi använder tombolan. Vi kommer använda den för att dra laglappar. Vi har gjort lika stora lappar. Skriver ner alla lagnamnen, vikt ihop dem. Så vi lägger i och blandar. Sen kommer vi dra en lapp i taget. Och vi kommer lotta horisontellt. Det innebär att vi kommer börja med att fylla position 1 i grupp A. Sen tar vi position 1 i grupp B. Grupp C. Grupp D. Sen gör vi en ny blandning. Alla lapparna naturligtvis i från början. Och så fyller vi upp position 2 i alla grupperna. Så fortsätter vi så tills grupperna är kompletta. Om vi ser hur det funkar. Vi hoppas att både tekniken är med oss och att ni tittare är med oss. Men då drar vi igång. Så vi fyller i lapparna. Vi slår igen och vi gör den första blandningen. Så börjar vi att dra lag till position 1 i respektive grupp. Så det första laget som blir lottat, position 1, grupp A, team AK. Vi drar nästa lapp på en gång. Det är alltså position 1 i grupp B. Där har vi pickleball Stockholm 2. Ettan till grupp 3 och grupp C. Har vi Marco Lelle. Och så avslutar vi när vi blandar om nu. Första positionen i grupp D. Och där hittar vi Pickle Dis. Så, då slår vi igen luckan. Vi blandar om. Och sen så startar vi från grupp A. Men nu fyller vi position 2 istället. Position 2, grupp A, har vi team JK. Till position 2 i grupp B, där drar vi Swedish Hammers. Grupp C, lag nummer 2 att falla in. Där har vi Gunnar och Jens. Och sen sista lappen innan nästa rotation på tombolan. Position 2, grupp D. Pickleball Stockholm 1. Perfekt! Nu är vi halvvägs igenom. Grupperna börjar ta form. Dags för en kort blandning. Så fortsätter vi på position 3 respektive grupp. Fortsätter att fylla på från grupp A. Dit drar vi Mårten och Mattias. Det är skönt att vi inte bara hade teamlag. Fick vi en ny mix.
Grupp B, position 3. Lag Tobias Hallström. Grupp C, position 3 där också. Girl Power. Lapp nummer 4, position 3, grupp D. Dit drar vi hjälparna. Så, då börjar vi få ganska bra överblick på grupperna. Men vi har 4 lag till som ska lottas ut. Vi går vidare på position 4, grupp A till D. Vi slår igen luckan. Snurrar ett varv. Sen så tar vi en 13:e lapp. Position 4, grupp A. Team Grimm. Position 4, grupp B. Här har vi Calcom. Och då har vi bara 2 lag kvar att dra. En till grupp C, en till grupp D. Till grupp C drar vi bröderna Bäver. Och avslutningsvis då så placerar vi in det sista 16:e laget. Hörstgäst Ivar Gård på position 4 i grupp D. Så där, då är samtliga grupper kompletta. 4 lag i varje. Vi börjar med ett gruppspel. De 2 bäst positionerade efter gruppspelet går vidare till ett slutspel. Så se till att ladda på ordentligt en pasta. Jag tänkte att vi ska försöka zooma in lite grann på det här så ni ser grupperna lite närmare. Och sen så börjar vi göra i ordning både spelprogram. Vi kommer göra i ordning lite matchprotokoll och förbereda allting inför lördagen. Men så här ser alltså grupperna ut. Så sammanfattar vi grupp A. Så har vi team AK. Vi har team JK. Vi har Mårten och Mattias. Vi har Team Grimm. I grupp B, Pickleball Stockholm 2, Swedish Hammers, lag Tobias Hallström och Calcom. Grupp C består av Marco och Lelle, Gunnar och Jens, Girl Power och Bröderna Bäver. Och grupp D, den består av Pickledis, Pickleball Stockholm 1, Hjärparna och Hörs gästgivargård. Härligt, men då har vi stenkoll på det här. Se till att ladda som sagt va. Vi är mycket spända. Det ska bli fantastiskt roligt att få genomföra den här turneringen. Och vi hälsar alla deltagare välkomna. Samling 11:30, ombytta och klara i Gumshallen. Ha det bra så länge. Hej hej.